Vi vill prata lite om GitHub Student Developer Pack som gör så att vi får jättemycket benefits och verktyg som vi kan använda som lärare och elever. Ett av dem är Copilot som är en AI-assistent när man programmerar som jag jättegärna vill att mina programmeringselever ska använda sig av, för det underlättar och förklarar väldigt mycket. Och det här kostar egentligen pengar, men på grund av det här erbjudandet som vi på NTIG har tillgång till så kan vi ansluta oss. Så det vi vill göra just nu, det är att vi vill ha ett GitHub-konto. Det kan vi skapa om vi inte har det på den här hemsidan. Då tar du det. Kan vi ta GA-mailen eller NTIG-mailen? Och denna är direkt kopplad till de här erbjudanden för att NTIG är anslutet till det här Student Pack. Så ja. Nej, det vill jag inte göra. Yes. Så skapar vi. Så nu har vi ett GitHub-konto. Då har du fått det på din mail, så ta upp din telefon nu. Perfekt. Nu är du insignad. Och nu så vill vi ansluta oss till det här GitHub Student Pack. Så då går vi in på GitHub Student Pack. Vi trycker Sign up for developer. Och sedan så är vi ju en elev. Precis. Och jag kan bläddra ner lite på sidan. Och sedan så ser vi där att din sån GA-mail är kopplad till NTI High School. Så vi går ner lite till. Och hur tänker du att du ska använda dig av detta här? Att få hjälp att programmera som AI? Skriv typ bara att det spelar ingen roll. To code. Sen trycker du på continue. Ja, får väl göra. Tillåta det. Och nu så vill den då ha ett sånt här proof. Här kan du ta ditt sånt mecenatkort som du har på din telefon. Men vi kan också gå in på Schoolsoft och gå på det som heter individuell studieplan och trycka på skriva ut papper här. Och då får vi den här individuella studieplanen och så kan vi trycka på skriva ut och så kan vi spara detta som en PDF. Och spara det på till exempel skrivbordet. Plan. Och sedan så går vi till Student Pack. Och här kan vi ladda upp den här bilden genom att uploada. Kan du inte lägga in det? Man, den sparas som en PDF och det är en JPEG, så vi kan inte lägga in den. Men vad printscreenar i så fall? Bara ta en screenshot. Ja. Alltså, får vi inte med hela den? Jo. Alltså, jag tror att de vill se bara denna. Okej då, ta det också. Alltså, så. Att de ser det. Ja, det räcker nog. Okej, tack. Får jag gå på det? Det är bäst. Jag får spara den först. Så. Och sen kopplar jag. Jag tänker att jag klipper bara bort dem. Alltså, jag ska bara visa att när du laddar in och när du sparar ner. Om man secure your GitHub. Ja, så. Det vill jag inte ha. Nej, men lite där. Vill du ha en sån authenticator-app också? Ja. Men det är en avdelning till allting.
Så det är inte så. Jag hade ännu för att vara Microsoft Excel. Ska man göra det här? Så det ska inte vara lätt. Så du laddar det här med en app eller? Ja. Det vill jag säkert inte visa. Blurra det. Ta en bild på det så. Man kommer ihåg det. Det kan du lägga till i ditt text. Man ska typ bara det så. Man kan lägga in. Mm. Download får du så. Och sen så. Perfekt. Yes, nu går du tillbaks. Så. Jesus Christ. Ja. Okej. Okay. Jag står nu då. Du står Intel 12 days. Och efter 12 dagar så kan du aktivera GitHub Copilot och kan visa hur det fungerar. Och sen så kan du få tillgång till de här andra Azure och andra utbildande.